Presentera eventfabrikens vd, Hans Kylén. Vill du säga något? Ge järnet! Ge järnet! In time for the events. Jag vill bli överraskad, Göran, va? Jag vill känna mig stolt, glad, stolt. Så glad? Ja. Fan. De där får man inte om man prioriterar semestrar. Nej, hur är det med de där egentligen? Tänk på det. Slutade de dela ut de där? Nej, men du, fnatta på och styr upp det här nu, va? Hasta la vista, baby. Då kan väl du gå ner i ruffen och hämta min styrbord, är du snäll? Nej. Lite västkusthumor bara. Ja, det var bra. Ja, den var kul. Ja, det var... Och grabbar, var försiktig med sjökorten! Ja. Det är lugnt, jag har en vattentätt kamera. Lite ostkusthumor bara. Ja. Det är hyfsat roligt. 3 av 5 räcker kanske. Är du full? Eller beter du dig så här på sjön också? Nej, nej. Jag ville bara säga tack för att du kom och vinka hej då. Ja. Tack själv. Ja. Det var ju lyckat. Ja. En sak till den här sjökortsvitsen. Ja. Den var ju... himla roligt. Ja, tack ska du ha. Ja, då. Hej, hej. Hej. Och härmed förklarar jag er för man och hustru. Och nu går det bra att kyssa varandra. Ja, kära församling. Här ser vi nu alltså för första gången Alexander Ahl och Anna Ahl.